ge 3 miljarder från 2016 till lärarlöner. Till, det är inte så det är formulerat, utan det är pengar för att öka attraktiviteten i läraryrket. Och det är väl alldeles uppenbart att vi idag har ett alldeles för lågt sökande tryck till läraryrket. Både när det gäller att söka till utbildningen och människor som är utbildade lärare som ändå många väljer att jobba i ett annat yrke. Så det är självklart tycker jag att vi, Sveriges framtid väldigt mycket hänger på att vi faktiskt kan göra läraryrket mer attraktivt. För det är en viktig led i att höja kvaliteten i undervisningen och därmed kunskaperna. Hur man ökar attraktiviteten blir en sak för parterna framförallt att diskutera. Vad kan du tänka dig att det skulle vara om inte lön? Det kan handla om kompetensutveckling, det kan handla om villkoren i stort. Om det är lön, så LO reagerar väldigt starkt på det och kallar det för statlig inkomstpolitik och det är sånt som inte regeringen ska lägga sig i. Jag tycker att man har fel. Det är viktigt att en regering som inte tar ansvar för att vi har bra lärare i skolan tar inte ansvar för Sveriges framtid. Lön är en sak, men det är också många andra villkor som är viktiga för att lärare, för att människor ska vilja söka sig till läraryrket och vilja stanna i läraryrket. Det är inte så att regeringen sätter lärarlönerna, men vi anslår resurser för att kunna öka attraktiviteten. Och jag tror att det är viktigt. Det är viktigt att se att vill man höja resultaten i skolan så är lärarna inte den enda faktorn, men förmodligen den viktigaste. Jämställda löner. Vi har pratat om lönekartläggning. Som jag har förstått som det som du har lyft fram när det gäller att nå jämställda löner. Ja, det är fler saker som behövs om man vill nå jämställda löner. Om vi tar lönekartläggningen först. Ja. Könsdiskriminering i lön mellan personer på samma arbetsplats som gör motsvarande arbete. Och det är viktigt att man kartlägger det. När man hade det tidigare så visade det sig att ungefär 50% av arbetsplatserna så hittade man oskäliga löneskillnader. Så att det är ett fungerande verktyg. Det kommer däremot inte åt skillnader, till exempel att vissa branscher är högre värderade än andra. Eller det faktum att kvinnor också får ut mindre pengar eftersom man oftare jobbar deltid. Eller att man också har en sämre löneutveckling eftersom kvinnor tar ut majoriteten av föräldraledigheten. Så där krävs det andra insatser. Till exempel nu att vi kvoterar ytterligare en månad till vardera föräldern är en oerhört kraftfull åtgärd när det gäller jämställda löner. Andra insatser behövs för att till exempel hindra att man staplar visstider på varandra. Och jag hoppas att vi ska få till stånd med en ny majoritet i SKL ett avtal som kan säkerställa heltider. Kommunal vill ju se en förändring av medlingsinstitutets uppdrag. Och, känner du till det? Ja, känner mycket väl till det. Hur ser du på det? Jag tycker att det är en fråga värd att diskutera, men jag är inte beredd att ta ställning för att ändra instruktionen som idag. Men jag lyssnar gärna på diskussionen. Jag tycker det är en fråga värd att diskutera. Men jag är inte beredd att ta ställning för idag. För det man kan peka på det är att industrinormen, det avtal som industrin sluter i procent, det är också det avtal som ska gälla för Kommunals lägre betalda kvinnor. Ja, det är så Kommunal hävdar. Ja. Och också att man sitter fast eftersom man på Kommunals område mycket oftare kommer i medlingssituationer än vad man gör till exempel inom industrin. Så att det påverkar ju på andra sätt. Så att jag tycker att Kommunal har en poäng. Jag tycker den frågan väl värd att diskutera. Men jag är inte beredd att ta ställning för idag. Hur ska den diskussionen drivas, tycker du? På vilket vis tänker du? Jag tycker framförallt att det är viktigt att parterna för den diskussionen. Och jag hoppas att fler ska delta i den utöver de kvinnodominerade facken.